ryggen på honom. Plockar upp honom och bara... Så Stoppar ner här, i fickan. Strikt pressar honom i ländryggen typ. Nej, vad fan. Oh my god, Lars dör! Lars dör! Nej! Oh, jävlar, han är ju två webs på sig. Åh, rädda ner min! Åh, oh, fy fan. Fy fan. Det var fan nära. Det var fan nära alltså. Mycket liv har han ens. Fy fan. Jag ser ju inte ens hur mycket öron han har. Helvete. En rogue kommer upp i ett fall. Jävla Lars. Ställer sig här. Ser den där jävla hästrogen står någonstans och bara...